Kan den byta kalopp, Sofie? Byt kalopp där innan du gör övergången då. Smyg ner på det understöden framåt här, Ida. Det är bättre. Ring han, eller har ni någon bra som ni använder av sadlar med? Nej. Det är inte så jätteroligt, men det kommer hjälpa mig jättemycket. De hamnar lite för långt bak. Ja, nej, men det kan ju vara en sån grej. Ja. Sen gör han det väldigt bra. Kom ner först, Ida. Så du smyger ner lite på den. Så börja med hela tiden att möta upp med skänken in i övergången. Lugnt. Stora språng. Mjukt. En gång till direkt och sen större språng. Ja. Bra. Det räcker, jag kommer in här. Bra. Kom in här, vi samlas.